heter Margareta Artéus-Thor och jag vill skapa en röststyrd kulturvandring med en unik app i konstnärslegendens Vicky Lindstrands spår. Tillsammans med Kosta Folkets Hus vill jag visa unika miljöer där han satt sin stilsäkra prägel på Kosta glasbrukssamhälle. Jag önskar väcka din lust för hans breda konstnärskap inom det svenska konst- och bruksglaset. Under cirka 4 timmars promenad eller en valfri turisttur med lilla tåget Pysen lär du känna hans spännande period i Kosta. Här kan du spegla ditt eget glasintresse i skärvor av hans liv och arbete. Vicky Lindstrand var en stigfinnare med den största nyfikenhet på hur den internationella modernistiska stilen skulle fångas an i glaset. Och jag är en engagerad eldsjäl som jobbat inom konstindustrin och förlagsbranschen i snart 40 år. Och jag älskar vår unika småländska industrihistoria. Nu behöver vi din hjälp för att göra det här projektet till verklighet. Och vi hoppas att du vill hjälpa till